Korsning, korsning. Hör du mig? Jag hör dig. Okej. Okay. Du kan backa lite också, så ser vi din snygga sponsor i skärmen. Grattis Thomas! Tack så mycket. Hur mådde du under slutvarvet? Jo, jag mådde förhållandevis ganska bra, trots väder och vind. Det såg ut som ett sånt där lopp där du satt och kände att det här vinner jag i 1000 meter, och det var de sista 1000 metrarna. Ja, fast det har man varit med och förlorat så många gånger, så riktigt så känner man inte. Men det är ju klart att man, det kändes så bra du bara kan göra det, måste jag säga. Berätta om hästen, Flirting Diamond. Ja, han kom till oss förra våren och sen började han starkt och bra redan första starten, men sen har han faktiskt med träningen utvecklats både mentalt och kroppsligen, så att det är en fin häst, absolut. Hur kom det sig att han kom? Och lite intressant är det att det är en norskfödd häst som ägs i Danmark och tränas, ja, i Sverige. Ja, precis. Det ska du egentligen fråga ägarna om, men det kan nog vara så att det kanske lite hade att göra med corona också. Det blev ju stängt i Danmark då, och sen har han varit kvar, och det är vi jättetacksamma för. De danska årgångsloppen? Ja, de har ju inte anmält eftersom han är norskfödd. Ja, förlåt, de norska får vi gå till då. Ja, han var ju med i kriteriekvalen och tyvärr så galopperade han i första sväng och blev fyra sen. Gjorde ett jättebra lopp efter galopp, så att vi söker väl, vi jobbar emot att ha lite revansch till framåt augusti eller när det är i derbyt då. Det förstår jag. Mm. Och är det någonting han behöver utveckla? Ja, hans självförtroende har ju blivit bra mycket bättre, men det är klart lite starkare i musklerna är väl det han behöver utveckla, och helst få upp lite speed, ännu lite speed. Men han växer faktiskt, idag öppnar han bra och lite mer avslappnad var han också, trots att han inte trivs riktigt på banan, så har han ju avslutat 10 tempo sista 700 tidigare då, och på bra bana så är han ganska snabb till slut faktiskt. Stort grattis till detta och lycka till i framtiden. Tack så jättemycket.